Hej och hjärtligt välkomna till Bibelskolan. Jag heter Gerd Sundell och har jobbat här som rektor under flera år. Att driva en skola betyder att vi har höga förväntningar på våra elever. Vi har hög kompetens bland personalen och försöker skapa trygghet så att man kan känna sig lugn och trygg och ha en fin arbetsro i skolan. Nu är vi en eftersexskola med 320 elever och 55 anställda. I förskoleklassen så jobbar vi enligt barnomsorgsmodellen som är förordnat från kommunen. Det är mycket lek, rim och ramsor. Vi förbereder dem med läs- och skrivinlärning, matematik. Allt för att de ska vara förberedda och klara för att komma i årskurs 1. Det bästa med skolan är att det finns många saker att göra. Jag heter Lina Gyllensten och jag har jobbat på Vigbyskolan i ungefär 4 år. Jag jobbar just nu som klasslärare i årskurs 2. Det bästa med mitt jobb är att jag får träffa en massa härliga människor och elever. Och jag är med och formar Sveriges framtid, våra elever. På Vigbyskolan så är alla klassrum utrustade med Active Boards. Och vi jobbar även mycket med iPads i undervisningen. Vi jobbar mycket med att alla i gruppen ska känna sig trygga och att alla ska känna att de blir sedda. Det bästa med skolan är att man får lära sig matte och jobba med att läsa och sånt. Det bästa med skolan är att jag får träffa mina kompisar och rösta och leka med dem. Jag heter Marie, jobbar på fritids. Jag har jobbat under cirka 30 år med barn. Efter när vi har tagit det och vispat på röst, vad betyder på röst? Vi kan erbjuda dem till exempel bak av gympasalen använder vi till organiserade lekar, ut och inna aktiviteter. Här på Vigbyskolan är vi närmare 10 vuxna som arbetar med eller kring arbetet med kränkande behandling och mobbning. Vi är uppdelade av olika områden som vi ansvarar för. En del arbetar rent förebyggande, andra när det har uppstått händelser som vi tar till. Hej, jag heter Nidhi och jag är musiklärare här på Vigbyskolan. Förutom de vanliga musiklektionerna så har vi även utarbetat på konsertprogram. Där alla barnen står på scenen och tillsammans årsvis framför ett musikprogram som där kan ingå sång, dans, teaterbitar och multiframställning. Vi tränar alltså samarbete på hög nivå.